Derby mot Hagunda står för dörren, tankar? Borta match på hemmaplan. De är ju klara för att åka ur ligan. Vi spelar för att säkra en bra position inför slutspelet. Så de kommer säkert göra allt i sin makt för att förstöra dagen för oss och liksom försöka knäppa oss på nosen. Så det ska bli kul. De kommer spela för sin heder, tror jag. Sista derby på vem vet hur länge? Det är väl Sirius då som är väl klara för kval där till SSL. Så jag vet inte vad man ska säga. Det är kul att ha en match nära. Och det är kul att spela derbyn. Så någonting får vi hoppas på inför nästa år. Med Hagunda som går all in, vad tror du vi ska förvänta oss för matchbild? Nej, men de kommer säkert försöka störa oss på alla olika sätt de bara kan. Och vi försöker hitta någon form inför slutspelet med att spela vår innebandy med possession och ett bra försvarsspel. Så jag tror vi kommer ha mycket boll. Hagunda kommer att ligga på kontring och försöka störa oss lite med på olika sätt. På tal om form, du har ju faktiskt tangerat ditt poängrekord i SSL från ganska många år sedan. Hur är formen? Ja, dagsformen är väl sådär, men på uppåtgående får jag säga då. Ser vi fram emot slutspelet här som kommer. Och alla i laget har ju tränat ner sig. Förra veckan tränade vi riktigt hårt för att pricka en toppform om 2 veckor ungefär. Jag ser fram emot slutspelet och är riktigt taggad. Så jag går väl inte att vänta på det, som sagt. Det är viktiga matcher kvar. Det ska man inte sticka under stolen med, men jag ser verkligen fram emot våren. Och hur kommer avgörandet se ut mot Hagunda? Ja, vi kommer vara en maskin. En derbymaskin. Vi kommer visa vilka som är bäst i stan. Och tabellen kommer tala sitt språk på plan också, tror jag. Vi ska verkligen göra en topprestation på onsdag.